Ja, men hur har sommaren varit och vart spenderar du tiden mellan säsongerna? Sommaren var grym. Jag spenderade den i Sverige, i Göteborg faktiskt. Ja, så den var grym. Jag har varit där i, jag tror det är 5 år nu. Ja, det är så länge. Ja, det är länge. Ja, men det funkar det då. Ni är väl ett ganska bra gäng som kör ihop där, va? Jo, vi är en liten grupp där och så det funkar jättebra. Vi trivs jättemycket. Så ja, det är bra. Hur har det varit hittills på campen då? Det gick bra. Det är lite annorlunda camp nu. Med lite mindre dagar. Lite mindre folk också. Så lite annorlunda. Men det gick bra tycker jag. Jag har ju läst förstås och följt med lite grann och sett att du vill spela med Bonino, va, och Marcus Johansson. Ja, exakt. Exakt. Så. Hur har det gått då? Det har gått bra tycker jag. Måste säga. Bonino känner jag från Nashville. Lite grann och Marcus Johansson känner jag bara liksom från TV liksom så jag tycker grymt om båda. Har du inte träffat Johansson någonting tidigare, va? Nej, inte tidigare, men han verkar jättesnäll. Jättesnäll kille och på isen är han bara positiv liksom. Så vi har spelat nu 2 matcher, sådana intern matcher, sådana scrimmage liksom så. Kemi här tycker jag. Vi hittar varandra jättebra. Jag vet liksom vad jag har han. Och jag tycker redan första och andra matchen det var en stor skillnad. Andra matchen var lite mycket lättare med han. Om man tittar på laget i stort då, hur ser ni ut i år tycker du jämfört med i fjol? Jag tycker vi är snabbare. Jag tycker vi är snabbare i år alltså. Jag har tappat några nyckelspelare men fått några jättebra spelare liksom, som kan bli nyckelspelare. Så, vad jag tycker som jag sa, liksom, vi är snabbare. Jag tycker vi är lite bättre offensiv. Liksom, men jag tycker allt med snabbheten tycker jag det är den största skillnaden. Du har ju varit styrande såklart också i powerplay och i offensiven i Minnesota. Nu får ni in Kaprizov där då. Vad tror du att det kommer att betyda att få in en till offensiv spelare? Ja, det kommer betyda jättemycket. Jätteviktigt att han kommer vara bra för oss. Han var jätteduktig i KHL i många år nu. Så jag har inte sett han jättemycket liksom. Jag har sett han bara nu i den här campen liksom. Och jag har bara sett jättebra saker och fan. Så vi längtar jättemycket tills att se han liksom i säsongen. Vi måste ju snacka lite grann om fjolårssäsongen också för dig. Det var ju smått fantastiskt får man ju säga. Ja, det gick jättebra måste jag säga. Dålig början, men sen gick det uppåt och efter jul då typ exploderade det. Och efter den nya coachen kom in också, han var assisterande coach liksom. Jag kände han från tidigare i Milwaukee, jag hade han i AHL. Så det hjälpte, jag trivs med han och jag gillar han som tränare och som person liksom. Så det bara klickade liksom. Är det någonting mer som du kan peka på som gör att att det lossnar så pass som du gjorde då i offensiven i fjol? Ja, men jag måste säga lagspelare, liksom. De hjälpte mig att trivas. Liksom. I början det kanske också att jag var ny i det här laget. Liksom, så jag kände inte alla jättebra. Liksom, och, så alla öppnade upp sig för mig liksom, och välkomnade mig jättebra. Liksom, och då tyckte jag bara, ju mer jag kände mig hemma, desto bättre jag var på isen. Och kunde leverera liksom, och kunde bjuda på mig, liksom, på mig själv. Liksom. Hur är det att bo i Minnesota då? Vad sa du? Ja, hur är det i Minnesota då jämfört med Nashville och sådär? Hur trivs du utanför rinken? Trivs jättebra. Vi älskar det jättemycket här i Minnesota. Vi gillar det med Nashville också, men vi gillar de där tiderna, liksom, vårtiderna eller vad det heter. Att det blir lite kallt också. Det påminner oss lite på hemma liksom, i Sverige. Eller i Schweiz liksom. Så alla 4 tider liksom. Så vi trivs mycket bättre hemma måste vi säga. Hur ofta är du hemma i Schweiz då? Med tanke på att du har säsongerna i USA och så somrarna mycket i Göteborg.
Inte mycket alls. Direkt efter säsongen då åker vi till Schweiz för typ några veckor liksom. Inte alls många. I år var det typ 6 veckor och det var det mesta liksom i de senaste fem år. Mm. Och sen åker man till Göteborg liksom. Så man är inte där längre än 1-2 månader i alla fall. Nej. Av de här killarna som du har tränat lite med i sommaren så har det ju hänt lite grann förstås. Med Andreas Jonsson har ju bytt klubb och Rasmus Dahlin sägs ju ha blivit Hulken under sommaren här. Vad tror du om de två främst då i vinter? Ja, Andreas Jonsson har blivit tradad till New Jersey. Så han kommer få en ny start där. Han kommer få säkert jättemånga minuter där och ansvar. Så jätteglad för hans skull och han kommer göra det jättebra. Och Rasmus Dahlin, han var ju nummer ett draft, liksom. Han är en stor talang och jobbar hårt liksom, varje byte liksom, på träning. Liksom. Alltså varje steg han tar i allt han kan. Och båda två liksom, jobbar stenhårt. Det var verkligen en nöje att träna med dem på sommaren och kunna lära från båda två. Hur ser du på det då, med upplägget som är med nya divisioner och det som väntar där? Ja, det är en divisionsmatch varje... Och varje match liksom räknas som en slutspelmatch liksom. Alla vill komma till slutspelet och ja, det, alltså jag tar det jättepositivt för man kan ta liksom varannan poäng, alltså poäng från den andra hela tiden liksom. Så man måste vara redo i varje match, så det kommer vara jättekul. Du har ju en intressant säsong framför dig också med tanke på kontraktsläget. Vad känner du spontant kring det då? Ja, spontant tänker jag ingenting om det faktiskt, det måste jag säga. Alltså, jag tycker jag ska bara ha kul, köra allt jag kan 100% varje dag och hjälpa mitt lag att vinna. Liksom. Det ska vara min fokus och det kommer vara min fokus hela året och sen kommer resten komma från sig själv, tror jag. Mm. Ja, det är klart. Det är lätt att tänka för mycket såklart också, men jag förstår ju att det är skönt att ha den säsongen du hade i fjol för... komma in till det här året med det och ett kontraktsår. Det känns ju som att du borde ha ja, men ett ganska bra självförtroende just nu. Jo, absolut. Självförtroende här. Ja, jättebra självförtroende i mig och i mitt lag. Generellt liksom, tycker jag mina lagspelare kommer hjälpa mig jättemycket att succéa igen. Liksom. Så jag är självsäkert.